Hej och välkomna till Från RSRC. Det här är ett senaste projektet som den här bilen jag faktiskt byggt en gång som en Typhoon. Men sen så sålde jag av diffar och lite annat som jag plockade från den här bärarmen och sånt bara för att få ihop en annan Typhoon. Och nu kommer det här faktiskt bli en Outcast, eller Notorious, vad man vill kalla det. Det är ju samma bil, olika karosser. Det är ett M2C Racing chassi, den korta varianten. Det är GKA stag, servohållare. Det är M2C Racing som man sätter under chassit så. HR är de här som sitter på diffhusen. Så det är ganska mycket aluminium på den här. CRCU. Aluminium. Den ska vara där bland annat. Nej, den ska vara där. Den ska väl vara där tror jag. Ja, det är en hel del godbitar i alla fall på det här bygget. Jag har inte riktigt bestämt mig om jag ska låta det SRT-servot sitta kvar. Och jag har inte bestämt mig heller vad jag ska ha för system. Så att det här är precis i början. Jag har petat dit riktiga kullager där i alla fall. Den Ackermann-plattan vet jag inte vad det är för fabrikat faktiskt. Men den är ju betydligt grövre än original i alla fall som ni ser. Vad ska vi säga mer? Jag kan visa karossen som är tänkt att vara på. Där är den. En orange Outcast kaross. Det ska på en sån roll cage över här också. Den är jag tänkt att ha som körkaross och sen faktiskt har jag köpt en svart Notorious kaross som jag tänkte ha på den också. För jag tyckte att den svarta var så jäkla snygg. Jag gillar den där karossen. Så det blir dubbla på den här bilen i tanken. Men jag tror att vi stannar där helt enkelt som en bara kort introduktion till det här projektet. Jag kommer sätta en Sanva-mottagare och köra den här med min M17 Sanva-radio. Däcken tror jag blir de här faktiskt. Jag sålde nämligen iväg de tänkta däcken. Jag hade tänkt att köra backflips, de low profile. Men så var det en kompis som ville byta lite delar och fixa lite. Så då fick han de däcken och jag har de här kvar. Jag gillar de här. Jag har tjatat om de här jättemånga gånger. T-Rock. Jag tror det blir de här i alla fall. Vi får se. Det är inte 100 bestämt. Men det lutar åt det i alla fall. En liten lurig grej. Eller lurig, men jag kommer inte använda något center brace på den här. Utan jag kommer köra de här GKA-stagen är så stabila. Så att jag struntar i centerbracet helt enkelt. Plus att chassit är stabilt. Så den här ska vi sitta här. Så. Och sen så ska ju de här fästas där. Och det här är den gamla sorten. Innan fästet för centerbracen fanns och de. Så såg den ut så här. Här ser ni så är det plast där. Men här blir det inget bra. Helt enkelt med. Det är fel skruv här. Men den går ner där. Och tar liksom emot huvudet där. Så det blir inget bra. Så då får jag bara ut det där känner jag. För jag tror att den skruven som går under här. In där, den kommer vara tillräckligt för att hålla de här. Det är ju bara att hålla dem liksom på plats. Så den där får jag borra ur så jag får ner M4-skruvarna där. För övrigt gick det bra att få fast den
Den hade jag lite strul med sist. Men jag tog den faktiskt i huset först och sen i där så funkar det. Aluminiumen är ju lite speciell att jobba i när det är sådana delar. För det är inget glapp eller det finns ingen... Ja, det är helt stumt liksom. Så att det är lite annorlunda än plast. Men det blev bra. Nu vart det lite bättre ljus också, säger jag. Jag glömde det förut. Så. Den där skruven kommer ner ordentligt där nu. Och det sitter fast. Den där hade jag tänkt använda fram. Men det blir inget bra med Outcast bumpern jag hade köpt. Jag hade faktiskt köpt en sån EXP bumper. Men den... ja, då kan man inte använda den såklart. Men jag vill ju ha... Eller vill och vill, men jag tycker att när jag ändå har den här så vill jag montera den skidplaten fram där. Så då kör jag faktiskt på en, jag hittade mina lådor, en sån vanlig Outcast. Sen blir det en sån där då. Så det blir nog bra. Hade jag ingen sån, trodde jag inte, men det hittade jag faktiskt i mina gömmor här. I den blandade påsen jag köpte av Fidde sist så fanns det en sån. Så den kommer väl till pass där. Det går sakta men säkert framåt. Ja, det var allt för ikväll. Ha det gött. Hej.